Nu närmar sig Mors dag. Och visste ni att Mors dag började firas redan i början av 1900-talet i USA? I min Mors dag-bukett så har jag valt att ha lite såna blandade sommarblommor. Och framförallt pionen hade sina glansdagar i början på 1900-talet. Och det är ungefär samtidigt som vi började fira Mors dag. Kanske därför den är så himla populär just till denna tiden på året. Har dina pionknoppar svårt att slå ut? Det kan bero på den klibbiga ytan på toppen som gör att bladen sitter ihop. Hjälp dem då gärna på traven genom att spraya eller badda knopparna med ljummet vatten.